2011 satsade Tivoli i Köpenhamn 15 miljoner kronor på en rysk julutställning. Lökupålar och en blå Fader Frost kändes exotiskt, men besökarna saknade det nordiska och i år är ordningen återställd, åtminstone delvis. Den röda jultomten är tillbaka, liksom de mekaniska dockorna och massor av julstämning från Danmark, Norge och Sverige. Ja, men så det nya i området här, det är ju att det är det nordiska området, och så det nya är att julemannen ska leka lite mer med barnen och sjunga mer med barnen. Det är sån de nya ting här inne. Vi har ju också riktigt många boder, handelsboder, där man kan göra ett gott juleinköp och så vidare. Och igen i år har vi satsat riktigt mycket på nordiska ting, samtidigt med att vi också har russiska avdelningar, och så har vi självklart en hel massa blandade ting också. Förra året hade jul på Tivoli 900 000 besökare och arrangemanget pågår som vanligt fram till nyårsafton.